33 regnet til 2B og 2BC voks. Og 33,6 regnet til 2C. Jeg har upptäckt nu at jeg har sagt samme siffra från var är jag nu? Där, från 33, 28 och 29. Jag har sagt samma. Men det inte så stor betydelse. Men nu är det 33,16 i matte 2C i alla fall. Okej, vad säger den? En mittpunktsnormal till en sträcka AB är en linje som är vinkelrätt mot AB och delar AB mitt i två. Bestäm ekvationen för mittpunktsnormalen till sträckan AB om A är negativ 2, 2. Negativ 2, 2 är här. Den. Och B är 6 och 6. Där är den. Ja, vad ska vi göra? Och vi måste väl leta efter M på den. Så har vi x först, så har vi negativ 2, adderar med 6, dividerar med 2. Och sen vi har 2, adderar med 6, dividerar med 2. Så vår mittpunkt är 4, dividerar med 2 är 2, 8 dividerar med 2 är 4. Så 2 och 4 är vår, 2 och 4, här är våra. M. Och det skulle finnas en linje som går igenom det. Som är vinkelrätt med den. Så kommer ni ihåg vinkelrätta linje förut så har vi. Om vi har y är lika med kx plus m. Och så här, vi har vi vinkelrätt på den. Jag gör så här. Det betyder vinkelrätt. Y är lika med. Om det här är k1 och det här är k2. K1, k2. X plus m. Det skulle vara. De är vinkelrätta om k1 multiplicerar med k2 är lika med negativ 1. Så vi måste leta efter k på den här. A-bin då. A som är här. Och b där. Så k på den är. Y sub 2 minus y sub 1 så har vi 2. Minus 6 dividerat med negativ 2 minus 6. Så har vi negativ 4 dividerat med negativ 4 dividerat med negativ 8. Så har vi en halv. Om vi kallar den för k1 och sen vi har k2 så har vi en halv. Nej. Ja, jag gör något. Jag tror jag har gjort något fel här nu. K1 multiplicerar med 2, K2. K1 multiplicerar med K2. Måste vara negativ 1. K1 är en halv. K2 multiplicerar med K2. Är lika med negativ 1. Om vi multiplicerar båda led med 2. 2 där. Så har vi K2. Är lika med negativ 2. Så har vi y är lika med kx plus m. K2 ser vi. Så har vi den här punkten. Den skulle gå igenom den här punkten. Mittpunkten. Alltså 2 och 4. Så har vi 4 är lika med. Oj, det ser inte så bra ut den här. Den här är k2x. Jag skriver lite bättre. K sub 2x. Så. K sub 2 är negativ 2 och x är 2 plus m. Vi ska leta efter m. Då har vi negativ 4, så adderar vi det med 4, adderar vi med 4. Så har vi m är lika med 8. Så har vi y är lika med 2x plus 8. Det här är vår ekvation som vi letar efter. Så om vi tar när x är 1. När x är 1. Så har vi
10. Ja, när x är... Därför den går... Ja, men det var fel. Nej, det var inte fel. Det var bara den som jag missade. Negativ 2x ska det vara. Så när x är 1 så har vi 6. 6, där är det. Så när x är 0 så har vi 8 där, men... Så det betyder att den skulle gå den. Och det ska vara... Så. Det ska vara 90 grader då. Och det heter den, mittpunktsnormal till en sträcka. Och det här är ekvationen. Y är lika med negativ 2x plus 8.